Det blev fel mitt förlåtelsemäss till mina partivänner. Självklart menade jag partirådet och inte landsmötet. I samma sms så beskrev du att det blev en pannkaka där. Vad menar du med det? Ja, att det blev dumt. Jo, men en pannkaka. Heter det så, Nyamko Sabuni? Va? Man säger väl det blev pannkaka, inte det blev en pannkaka. Jag tror att väljarna förväntar sig att få veta vilken pannkaka du i så fall menar, om det gäller en specifik pannkaka. Det är ju ett talesätt. Jag menade att det blev en pannkaka av hela situationen. En pannkaka? Ja. Tack för att du kom hit, Nyamko Sabuni.